Föreställning nummer 1, 2015. Otello av William Shakespeare i regi av Olle Anders Tandberg på Kulturhuset Stadsteatern, Stockholm. Jag hade jättegärna suttit med på repetitionen den dagen regissören säger till Maja Rung: "Och nu sjunger du." Hon, lite förvirrad, mitt uppe i andra tankar, stannar av, stirrar på honom. Sjunger? Ja. Hon känner efter hur det skulle kännas om hennes karaktär Desdemona skulle börja sjunga här. Kan hon det? Är det läge för det? Hon bestämmer sig för att hon kan och gör liksom ett litet ljud för att visa att det här ska nog funka. Men så tystnar hon. Vad är det? Undrar regissören. Hon, fortfarande kvar i känslan, stannar kvar i positionen, tittar inte på honom, utan svarar som om hon bett om sufflering. Vad ska jag sjunga? Sjung "I will always love you." Hon fryser, stelnar till. Skämtar han med henne? Ska hon, mitt i all den här misären, brista ut i Whitney Houston? Givetvis hände antagligen ingenting av ovanstående. Jag vet inte, jag var inte där. Kanske fanns idén redan vid kollationeringen. Frågan är förresten inte när idén kom, utan varför, och även sen den kom, varför den inte strukits. Den varken förhöjdes eller kändes passande och lämnar efter sig en ambivalent smak av ironi och får oss i publiken att vela mellan komik och patos. Jag var lite spänd inför den här föreställningen. Dels för att jag kände till regissören, och dels för att jag var nyfiken på vad man gjort med dramat. Vad gällde regissören visste jag inte vad jag hade att vänta mig. Jag hade inte tyckt om hans King Lear på Kulturhuset Stadsteatern 2013, men jag hade gillat hans Jag är vinden i samma hus, och jag hade tyckt mycket om hans Don Giovanni på Kungliga Operan 2014. Och vad gällde dramat var jag lite rädd för hur man hade angripit den inbyggda rasismen. Det handlar om Otello, en svart man som precis har gift sig i hemlighet med den vita Desdemona, en mycket yngre kvinna. Och om Iago som hatar Otello och som börjar manipulera honom att tro att Desdemona är honom otrogen. Det lyckas så bra att när pjäsen är över är allt en blodig sörja av sargade kroppar. William Shakespeare 1564-1616 skrev Otello 1603. Samma år som Elisabeth den första av England dör och efterföljs av James den fjärde. Alla teatrar i London stängs på grund av ett utbrott av pesten och i Ryssland svälter man. Caravaggio målar The Atonement of Christ och Sacrifice of Isaac. Ben Jonson skriver Sejanus, His Fall och The Entertainment at Althorpe. Och Shakespeares Hamlet publiceras för första gången. Europa är mitt uppe i renässansen. Det intressanta med att se en tragedi där man vet exakt hur det ska gå åt pipsvängen är exakt hur det går åt pipsvängen. Hur kunde det hända? Var någonstans drogs snaran åt? När blev det plötsligt omöjligt att vända tillbaka? Var någonstans borde någon ha sagt "vänta nu här lite"? Hur rollernas val och inställningar leder fram till det oundvikliga slutet och hur man lyckas missa alla möjligheter att göra andra val. Av den anledningen, just för min vilja att se själva maskineriet, själva psykologin, känns det som om jag har missat något. Det känns lite som om detta är något som händer i stort sett varje dag i deras liv.
Han säger så här, då gör jag så här. Hon pratar om det här, då tycker jag så här. Kanske har det med tiden att göra. Jag menar, brist på tid. Man har strukit ner Shakespeares text till en föreställning på 1,5 timme, så kanske fanns det inte plats för tvekan. Tåget går när tåget går och det är bara att hänga med. Det finns inte tid till tvekan eller eftertänksamhet. Man har strukit ner den 13 man namngivna rollistan. Och nu räknar jag inte senatorer, sjömän, officerare, sändebud och annat löst folk till endast 6 skådespelare. Ingen dubblerar. Man har försökt göra ett kammarspel av alltihop och på något sätt har det blivit nästan rörigare. Jag har ingen aning om vad folk står i relation till varandra. Kollegor? Skolkamrater? Vilken är världen de lever i? Scenografin av Lars Östberg är minimal. Ett vitt golv, uppsvängt på sidorna som skateboardramper och ett litet vitt tält mitt på golvet. Som gjort för att skvätta blod på är det första jag tänker när jag kommer in i salongen. Jag vet inte riktigt vad det är meningen att vi ska vara och det spelar ingen roll. Det här är inte pjäsen om Otello och moren från Venedig, en general. Och spelplatsen är inte heller i Cypern, dit man i originaltexten ger sig av. Men vad är vi? Och när är vi? Och vilka är vi? Kostymerna av Maria Geber säger mig någonting om 70-talet, tror jag. Men inte mycket mer. Ett nedtonat 50-talsklingande 70-tal. Eller är jag helt ute och snurrar och detta är vårens mode 2015? Socialt verkar alla stå på samma trappsteg i alla fall. Maja Rung som Desdemona är ett mycket bra val. Ett ganska perfekt val faktiskt. I en ödesmättad tragedi är hon den enda, förutom Kalle Westerdahl, som är lysande i rollen som den inte så intellektuella begåvade Rodrigo, förälskade Desdemona, som inte verkar medveten om att detta inte kommer att gå bra. Hon släppas skrikande ut ur komedin och in i det tragiska, precis som det ska vara. Hon är inget litet offerlamm från början och hon slutar inte heller som något. Innan föreställningen satt jag ute i foajén och lyssnade till 2 äldre par som satt och pratade om stickning och terminalglasögon. De var lite nyfikna på hur Kalle Dajäl skulle klara sig titelrollen eftersom han är, deras ord, inte mina, en musikalartist. Jag skulle säga att han klarar sig mycket bra. Jag skulle säga att jag skulle vilja se honom i en mer klassisk uppsättning av den här pjäsen. En längre version där det fanns plats att ta ut svängarna. Där det finns tid att leka med vändpunkter, med rytm och poesi. Har jag något problem så är det nog med rollen som Iago. Jag hänger inte riktigt med där. I originaltexten där de alla är soldater hatar han Otello för att han har befordrat Cassio och inte honom själv. Men här, där jag inte tror att någon är soldat, vet jag inte riktigt varför han hatar Otello eller ens vad han har för relation till honom. Vad gäller rasismen känns det som om man valt att nästan helt bortse från den. Eller? Det är svårt att rollbesätta Otello. Förr var det givetvis vanligt att en vit man spelade rollen, svartmålad, något som nu anses för laddat, tyvärr. Och med detta tyvärr menar jag att jag både beklagar att det fortfarande anses för laddat att för en vit person att spela en svart person. En man kan spela en kvinna en man, båda kan spela djur eller tjocka eller handikappade, ha en annan sexualitet eller vilken slags karaktär man kan tänka sig, förutom just att byta hudfärg. Och att vi tyvärr lever i en värld där hudfärg spelar så stor roll. Jag har aldrig sett pjäsen. Och jag tror faktiskt inte jag har läst texten, så jag är inte helt på det klara med hur pass laddat det egentligen är med Otellos hudfärg. För inte är det väl för att han är svart som det går. Men
hade det gått att sätta upp pjäsen med en vit man som vit man i huvudrollen? Ja, egentligen för pjäsens skull. Dramat i sig handlar ju mer om svartsjuka än om hudfärg, men det hade blivit jäkligt laddat. Man hade liksom strukit den svarte mannen från rollen som svart man. Han är där i den rollen av den enkla anledningen att han är svart. På samma sätt som han många andra gånger inte är där i andra roller av samma anledning att han är svart. Kanske hade man sagt mer om det här med hudfärg om man haft en svart Desdemona i en ensemble från Asien, Mellanöstern, Sydamerika. Jag tror man gjorde ett smart val när man rollbesatte med en svart man och sen inte gjorde så mycket väsen av det. Eller inte så mycket väsen som jag kanske var rädd att man skulle göra. Eller? Tacksamt, Joakim Clifton Bergman. Minst en gång i veckan.